Jag ska börja med en goda harissa fish. Det är jätteenkelt. Jag har torsk och jag har lite harissa och jag vill ha lite citron också. Men till min harissa fish, jag vill ha en jättefresh och goda sallad. Jag har roman, jag har lite morot, jag har lite salladslök och god smak från mynta. Men jag börjat att göra en riktigt god dressing med lite av den harissa. Jag tar bara ett tesked av den här, så det är en jättestark smak. Det har mycket chili i den och det är jättegod. Det ger mycket smak till den dressing. Till min sallad dressing jag vill också ha lite olive oil och jag vill också ha lite balsamvinäger. Så 3 matsked av olive oil, extra virgin olive oil. Och sen jag tar in 1 matsked av balsamvinäger. Den balans av smak är jätteviktigt. Jag älskar den här recept, att det är så lätt. Du har bara inte så mycket ingredients, men den harissa pasta har mycket bra smak, stark smak. Det är en pasta från Nordafrika, Tunisia, och det har mycket smak av den Marrakesh nights. Det är riktigt god. Så nu jag ska riva upp min morot. Du kan göra den här sallad med mycket bra ingredients eller grönsaker, men jag tycker morot och den bra Nordafrikan smak är riktigt god med chickatter också. Jag tycker folk inte kokar mycket fisk nu. De tycker det är lite svårt, men det är jätteenkelt. Det är en jättefast food. Det är snabbt och enkelt och delicious också. Och jag kommer från en liten fiskeby i Irland och jag älskar fisk. Det är riktigt snabbt, jätteenkelt och delicious också. Men jag tycker den här torsk är en jättesnabbt recept. Jag vill ha mycket mint till min sallad. Jag tycker när du har jättestark och spicy smak, mynta har en bra cooling effekt och det är en jättefresh smak med min goda stark sallad. Nu att jag har blanderat alla av mina grönsaker, jag vill också ta in lite romanblad. Jag tycker det här är en bra crunchy taste och brunchy texture eller crunchy texture och det funkar jättebra i den här sallad. Min sista ingredient är chickatter. Jag tycker chickatter har en riktigt bra textur och consistency. Det är riktigt god i den här sallad. Och jag tycker den här sallad är perfekt med kött, med kyckling och också med min fisk. Så nu det är dags för min fisk. Det är jättelätt att göra min fisk. Jag vill heat up my pan så jag har lite varmande pan, stekpan. Och sen jag vill ha lite harissa past över min kyckling. Den är inte kyckling, den är fisk. Så jag vill ha min harissa paste, jag vill ha lite citron och sen lite salt och peppar och steka den. Ta lite av den harissa över hela av den torsk. Jag älskar gjort den här recept med torsk, men det funkar jättebra i sommaren med makrill. Jag älskar makrill. Och när jag var ungar, min pappa och mig alltid fiskade för makrill. Men vi inte har harissa sen. Men det funkar jättebra med harissa och torsk och lite kött och lite kyckling. Så om du vill inte ha fisk här, du kan också göra med beef eller kyckling och, eller lamm. Det funkar jättebra med lamm också. När du steker fisk, du måste också ha lite salt och peppar. Och när jag steker min fisk med den goda harissa, det doftar så helt underbart. Ja,
helt underbart. Helt underbart. Till min goda fisk. Jag måste ha bra citronsaft. Det är en jättefresh smak och det funkar jättebra med den stark smak från den harissa. Så jag tar den in till den stekpan. Det sizzlar och bubblar lite, men det är absolut perfekt. Och det duktar så helt underbart just nu. Jag har min goda fisk, så nu det är dags för den bra sallad. Jag tycker den här sallad funkar jättebra med alla den bra smak från den harissa pasta. Så nu jag vill smaka lite fisk. Det är jättespicy men jättegott med den fresh morotssallad, god smak av cooling mynta. Den här är en riktigt bra hälsosam mat men mycket bra smak till den mat. Det är absolut delicious.